håller du på med ditt jävla paddnylle? Kan du inte läsa? Absolut ingen reklam står det, va? Det är ingen reklam. Nej, just det. Det är ingen reklam, eller hur? Vad fan är det här då? Temaresor, upptäck Brasilien, va? En massa kärringar med slutspelsskägg och kamelhud i ansiktet. Det är direktreklam, det står din adress. Va, direktreklam, Telenor. Vi är bäst på bredband. Vad fan skickar med massa papper för då? Anna Bok, jag är inte fet. Nej, herru. Passerar hon tvn och missar man ju 3 reklamfilmer för fan. Det är inte reklam. Det är ju för många journalister i branschen idag. Det är ju stressande att vara student och inte veta vad som händer. Journalistiken som det ser ut idag kommer försvinna eller kommer se annorlunda ut. Man måste ha liksom lite nerver för att kunna vara frilansjournalist. Utifrån efterfrågan så utbildas det kanske lite för många journalister för stunden. Absolut. Det finns många som vill jobba med journalistik, men alla kanske inte har kompetens att göra det eller inte möter de behov som finns på arbetsmarknaden. Varje år utexamineras ungefär 900 journalister på landets högskolor och folkhögskolor. Samtidigt kommer rapporter om att 400 journalisttjänster försvann från redaktionerna förra året. Hur går den här ekvationen ihop och vad kan nyblivna journalister förvänta sig av arbetsmarknaden? Bara från Södertörn kommer ungefär 100 färdigutbildade journalister varje år. Jag tror att jag har ganska bra chanser. Men det är väl för att jag har det som inställning med allt det. Jag kommer klara det på något sätt liksom. Man får nog haka sig fram liksom så gott det går. Plocka alla journalistjobb man kan. Jag tror att det gäller att vara så pass up to date med ny teknik så att man kan anpassa sig snabbt och hitta nya vägar. Det är få som får fast jobb på redaktionerna. För många nyblivna journalister är den tuffa frilanstillvaron ett sätt att kunna fortsätta i yrket. Journalistiken är alltid i ständig utveckling och på ett eller annat sätt, men den överlever som hantverk. Det är bara formen och plattformarna som förändras hela tiden. Hallå. Hallå. Svenska bilindustrin och staten. Ja, det är många meningar om det. Jag har också en mening. Jag tror staten ska bry sig om de som jobbar i bilindustrin och inte om själva industrin, inte om dess ägare och inte om dess produkter. Och det betyder att jag tycker att man måste ha tillgång till arbetsmarknadsutbildning, övergångsregler för att hitta ett annat jobb. Men att hålla liv i en industri som sannolikt inte gör produkter som någon vill ha, det är en väldigt dum idé. Tack så mycket.